Nu ska jag gå bort till bordet, för där har vi Homjun Dahlin med oss från Järna. Tack. God morgon. God morgon. Mår du bra? Ja, bra. Ja, nervös? Nej, mycket nervös nu. Ja, men du, det är ju en glad nyhet du är här för idag. Du ska ju få massa pengar. Ja, jag är mycket glad. Mycket ja. Nöjd. Du, vad börjar du med då? Number 1. Du börjar? Ja. Ja, men då håller jag mina tummar och så kör vi igång. Ja, okej. Okay. Varsågod. Homjun Dahlin alltså från Järna. Perfekt. Då öppnar du den. Så där. Då kör vi igång. Och vi hoppas på mycket pengar. Det här kommer gå jättebra. Lycka till. Tack, tack, tack. Vi börjar med 15 000. Nu handlar det alltså om hur mycket pengar det blir i månaden för Homjun. Och nästa gång hon skapar om några minuter så är det hur många år. Okej. Det blir pengar. Och på första raden har vi två stycken på 15 000 i månaden och en på 100 000. Mycket pengar blir det. Minst 1,8 miljoner är det, va? Nej, 1,2 är det lägsta. Förlåt mig. Ja, när andra raden är kvar, klarskapad, så har vi 2 på 10 000. 2 på 15 000. 2 på 100. Kom igen nu! 30, kom igen. Ja, titta där! Du höjde dig ett steg. Det innebär att du har 15 000 kronor. Och sen så nästa gång du är med så ska vi se hur mycket, hur många år du får det i månaden. Nu har du alltså vunnit minst 1,8 miljoner. Ja. Men det kan komma mer, vet du. Så stanna kvar och följ Homjuns resa mot miljonerna här i Nyhetsmorgon lördag. Yes, då ska vi äntligen få veta hur mycket pengar Homjun Dahlin från Järna kommer att vinna idag. Vi vet att du har 15 000 kronor i månaden. Ja. Nu handlar det om hur många år det blir 15 000 kronor i månaden. Och det blir alltså minst 10 år, det vill säga 1,8 miljoner då helt enkelt. Så att vi håller tummarna nu. Då kör vi. Är du nervös? Ja, hon har någon räkneformel där. Vilken lott blev det? Vilket nummer? 9. Så ja, perfekt. Lycka till nu, Homjun. Tack, tack. Tio står det på första. Tjugo, femton och tio år. Två på femton. En tia till där. Härligt, med en 25 också. En till, bra. 20. Ajajajaja, bravo, bravo Homjun. 15 år och 15 000 kronor i månaden. Vet du hur mycket pengar det blir? Det blir 2,7 miljoner. 2,7 miljoner. Där får du en kram. Grattis. Tack så mycket. Vad roligt. Ja. Ärlig på livet. Ja. Men nu blir det verklighet. Ja. Vet du någon grej du tänker göra direkt så där för pengarna? Ja, med utbildning med barnbarn. Jag har många barnbarn i Thailand. Vi är lite hot hinder min son i Thailand. Och så jämpar varandra barnbarn också i Thailand. Så familjen bor i Thailand? Jag bor i Thailand, många. Så jag bor i Sverige också, men Så du kommer hjälpa familjen i Thailand? Ja, okay. Med barnbarn, med utbildning. Ja. Mycket högskolan nu också. Ja, fint. Med utbildning, ja. Men du måste unna dig lite själv också.
Eller hur? Ja. Ja. Men det kommer bli goda nyheter för familjen i Thailand. Ja, med Svälja också, med min man också. Ja. Härligt. Vinka till familjen som är med här. Du, njut av varenda öre. Oh, sköt om dig. Tack, det är bra. Om Jon Dahlin från Järna som alltså vann 2,7 miljoner i Nyhetsmorgon lördag. Det är ett äkta glädjevål det där, skulle jag vilja säga. Det vill vi se i Nyhetsmorgon.